Ja, rättegången mellan Johnny Depp och Amber Heard har spelats upp. inför en minst sagt, öppen redo. Och Igår så var det därmed många som lyssnade när domen föll. Amber Heard döms för förtal och tvingas betala Johnny Depp drygt 10 miljoner dollar. Som i sin tur ska betala 2 miljoner dollar i skadestånd till sin exfru. Mm, och båda parter har uttalat sig efter det här beskedet. Amber Heard, om vi ska börja där, säger, citat, besvikelsen jag känner idag är bortom ord. Jag är förkrossad över att berget av bevis fortfarande inte var tillräckligt för att stå emot min ex oproportionerliga makt, inflytande och härskande. Johnny Depp, som själv inte närvarade när den här domen meddelades, eftersom han var på jobb, han skriver då tillsammans med sin advokat att... Juryn har gett mig livet tillbaka ända från början så var målet att avslöja sanningen oavsett utkomst i målet. Det bästa har inte hänt än och ett nytt kapitel har äntligen börjat säger en lättad Johnny Depp här. Jens Lapidus, juridisk expert här på TV4, vad tänker du om utfallet? Jag är lite grann förvånad över att det blev på det här sättet. Sen ska jag säga att jag är inte någon expert på amerikansk rätt och inte specifikt just Virginia delstaten Virginias lagar och regler, och det kan skifta. Det finns ju ett skäl till att det här hände i Virginia och det är att de har väldigt expansiv lagstiftning när det gäller förtal och därför valde Johnny Depp att gå till det här målet. Det här Men målet. vad är det som är mest förvånande, tycker du? Nej, jag tycker, egentligen tycker jag att det mest förvånande är att Johnny Depp vinner och att Amber Heard, Amber Heard också vinner en liten del. Jag, jag roade mig med dagen äh, igår, att gå igenom vilka uttalande jag har gjort i den här studion och jämföra med hur utfallet har blivit i till exempel skjutningen i Viset där ett barn skadades, eller Yasin-målet. eller eh, de här Krabaterna som gjorde inbrott på Muskö örlogsbas eller Nytorgsmannen eller gisslandramat på anstalten. Jag har rätt hela tiden. Om jag tror att någon ska frias blir det friande. Om någon ska fällas, blir det fällande. Mm. Men jag har haft fel två gånger. Och det ena var Cissi Valin åtalet om förtal mot henne. Och det andra var här, med Johnny Depp. Och Det slår mig att båda de målen rör förtal. Och vad har de då gemensamt? Mm. Varför har jag fel just där? Ja. Det är jury. Alltså, även i Sverige är det jury i förtalsmål. Det är vanliga människor, det är inte jurister som sitter och dömer här. Och man kan ju inte undandra sig misstanken att de i vart fall i det här målet med Depp har blivit väldigt påverkade ja, för det här, av det den här, massiva. Det här har ju också direkt sänds. Jag har ju kunnat följa det här på livestreaming. Alltså, det, det har ju, det har ju, I USA har det här dragit större uppmärksamhet än kriget i Ukraina. Och jag menar, det, går det då att eh, tänka att en jury skulle kunna vara opåverkad? Jag tänker också, man har ju sett bilder på när de har, har passerat in och ut, och tagit del av alla supportrar på plats också som har ja, skrikit då till, till Johnny Depps fördel. främst. Alltså domarna i såna här rättegångar i USA brukar liksom hela tiden påminna juryn och uppmanar dem att ni får inte ta del av det här och ni måste förbli objektiva. Men... Jag menar, I min värld, man är inte mer än människa. Det är väldigt svårt att inte bli påverkad av vad omgivningen säger, tycker, tänker, vad som står i tidningar eller på sociala medier varje dag. Jag tror det är ganska svårt att hålla huvudet kallt. Och Det handlar ju alltså om ett, ett förtal och det handlar om en artikel som skrevs i Washington Post 2018 där Amber Heard eh, aldrig nämnde Johnny Depp vid namn. Nej, det spelar inte så stor roll, ska jag säga. och det gör det inte i Sverige heller. egentligen. Alltså, ett förtal kan ju uppstå om det ändå är tydligt för alla och en var vem det är man menar. Det finns här nyckelromaner man skriver ibland där man bara byter ut namnen, men alla vet vilka som avses. Det kan ändå bli förtal. Det går liksom inte att rädda sig från den anklagelsen, bara genom att byta ut ett namn. Däremot kan man säga att en stor skillnad mot hur det här hade gått till i Sverige är att i Sverige hade det varit Washington Post som hade blivit stämt för förtal. I Sverige har man en ansvarig utgivare som tar ansvar för den här typen av händelser. och eh, Men i USA, i Virginia i vart fall, då går man på personen som har skrivit artikeln. Och det är en väldig skillnad vem som ska betala. Och nu så väntas ju hon överklaga. Hur kommer det gå? Mm. Väldigt svårt att uttala om det. För det första måste man ställa sig frågan, har hon råd att överklaga? Hon ska betala ganska kraftiga eh, skadestånd här. Hon har nog advokatnoter som inte direkt är eh, milda, och hon kanske kommer behöva betala också advokatnoter för Johnny Depps advokater. Och Det är inte bara en advokat de anlitat, här, utan det är hela team av advokater. Det är dyrt. med andra ord. Tack så mycket Jens Lapidus för den analysen. Och Parallellt med rättegången så har åsikterna också vädrats flitigt på sociala medier världen över. Henrik. Mm, och det har ju varit ett tydligt stöd till Johnny Depp. Enligt en kartläggning som gjorts av NBC News så har 93 av alla kommentarer som spridits på internet kring det här fallet- varit till Depps fördel. Och raseriet mot Amber Heard ja, det har varit massivt. Bara Några dagar in i rättegången så delades olika hånfulla memes som gjorts av filmklipp och bilder från Heard. i rättegångssalen. Och På Twitter och på Tiktok har användare klätt ut sig i och gjort rekonstruktioner av hörds vittnesmål om misshandel och olika hashtags som att hon är ett psycho eller att hon är en lögnare har spridits. Det här det är onekligen en rättegång som väckt oerhört starka känslor. Och frågan är vad det här får för konsekvenser för andra fall. Anna. Ja, det ska vi prata mer om nu. Jenny Westerstrand, som är ordförande för Riksorganisationen för kvinnojourer och tjejjourer i Sverige, det vill säga Roks. Välkommen hit! Du, vad, vad tänker du kanske framförallt kring det hatet som har spridits under hela den här, mm. här rättegången? Det har ju pågått parallellt. Varför har det varit sånt hat? Ja... Man får väl fråga sig vad människor tycker om kvinnor, då, om, om det här hatet. nu. Det är globalt, det är massivt. Det är hånfullt, man klipper ut inspelningar av det hon lider och har ont, och gör skämt av det. Det, det. det är skrämmande, tycker jag. och Det säger väl någonting om kvinnors ställning i världen. Och Nu har vi också en dom de facto som, som kom igår, och hon blir fälld för förtal på, på flera Mm. Mm. Vad tänker du om det? Jag tänker att Det är jättefarligt. Jag tänker Dels att man har filmat den här rättegången och sänt den Att den sänds ut till unga människor till äldre människor som får skapa sig någon sorts folklig uppfattning om att det här är en sjuk kvinna. Att Det blir väldigt starka uppfattningar grundade på mycket okunskap och faktiskt mycket illvilja. Och Det är klart att det sänder otroliga signaler till kvinnor. För Vi vet ju att erfarenheter av våld är utbredda. Det är många som, som sitter och har en förövare som bearbetar sina erfarenheter och som nu får ett väldigt klart besked, om än är ett annat rättssystem. förstås. Men Möjligheten att tala om det här är ju liksom A och O för att komma åt problemen. Så Det här känns ju väldigt dystert. Och som sagt, domen den är, är ju fälld, Amber Heard mm. är, är fälld. Men parallellt som sagt så har det ju verkligen pågått någon form av Folkets domen en rättegång ja. på, på sociala medier. Va, vad skulle du säga att det får för konsekvenser ja. för, för samhället? Nej, men jag tänker ett sorts globalt bästa är det vi har sett. Det, det var en by där alla vände sig mot honom som var utsatt. Konsekvensen lär bli: jag menar, yttrandefriheten handlar om att vi ska kunna skapa en uppfattning om världen och bryta åsikter. Om kvinnors liv inte ryms inom yttrandefrihetens ramar då får vi ju en väldigt skev berättelse om världen. Och det här påverkar ju på sikt, alltså både enskilda kvinnor som vill prata, men också vad vi vet och vad vi kan veta om hur världen. ser ut. Så att en dyster dag för kvinnor och för världen. i stort. Hur mycket tror du att det här kommer påverka huruvida kvinnor vågar mycket. träda fram och Ja, men redan, det fälldes en en kvinna i Sverige, någon kvinna i Sverige för några veckor sedan Det här är liksom, det har blivit också någon sorts eh, vapen. Jag tror att det finns män som blir inspirerade av att också ta till det här. Att man ökar någon sorts känslighet. Att, och Också den här tanken om att om någon säger någonting, så är det med nödvändighet sant. Man måste få berätta sin erfarenhet. Det tycker jag är otroligt viktigt. Men det här tror jag påverkar att man börjar ta det här som en strategi, kanske. Det är ju superfarligt. Mm. Och vad tänker man om, det här är ju två offentliga mm. personer. Det finns ju också en, en, en viss maktbalans här. Vad, mm. vad tänker du? Ja, men han är äldre, han är etablerad, han, är, han har mycket pengar, han har ett enormt inflytande, en fanskara som är superstor. Och Han har ju också en könsmakt på sin sida. Vi har ju inte ett jämställt samhälle. Och Det är därför kvinnor har de här erfarenheterna av våld. Men det sitter ju ihop med en stor ojämställdhet. Så att man inte kan placera in det som händer i en, ett sammanhang där han redan så att säga har ägarrollen, liksom han, han har en tyngre position. Det gör ju att hon också tappar... Hon ligger efter redan i start. Och kommentarerna har ju på intet sätt visat förståelse för hennes sits utan bara öst på med ja, alla fördomar om kvinnor och tjejer som finns. Och det är kusligt, eh, kusligt att se. Tack så mycket, Jenny Westerstrand, för att du gästade oss i det här ärendet.